Joakim. Långt ner på höger sida vägen. Höger sida vägen. Niklas. Ja. De ligger på kullen. Kontakt. Är de utskjutna eller? Där står jag bakom trädet där va? Eller hänger där? Kullen! Ligg ner, de är på vänster sida då. Håll ner huvudet.
Marcus kom. Ja, på våran sida kullen, typ halvvägs kullen, typ bakom skylten vänster, typ 25 meter upp är där en som ligger och skjuter ner. Kan du plocka honom fort, kom. Ja. Där är en kille på kullen. Du måste gå bakom mig då, Niklas. Jag måste täcka dig framför dig. Ja, då får du göra det jävligt snabbt. Vänta, jag täcker honom först. Du ska bara ta fram ett mag. Det är någon som är framme som kan rucka fram varför han kommer nu. Niklas kommer rucka honom. Alltså vi som är på objektets sida, kan vi få fram linjen till den här stenvallen? Så. Ja, vi måste få fram mer folk. Fram här. Han rör sig till vänster. Fan vad man skulle... Samma knapp här, va? Då flyttar vi fram nu så vi lägger ut. Vi måste ta den kullen här nu. Yeah, I'm gonna take it.